Sminkar mig som Evelinesmakeup. Primer såg jag hon använde här från Charlotte Tilbury. Blanda ut det här först. Kolla vilken nice glow. Så hon använder en foundation från Minolay, så det är det jag kommer gå in med. Någonting som jag verkligen älskar med Evelyn är att hon älskar verkligen full glam. Concealer var det Boing Concealer från Benefit och det här swipar vi under ögonen. Look at this. Till bronzer var den här från Beauty Act. Här snålar vi inte med. Blanda ut det här. Blush har jag sett att hon använder en från Maybelline. Men jag har även sett att hon använder en från Rare Beauty. Så det ska vi gå in med också. Alright, jag la puder off camera. Jag älskar verkligen skarpa mörka ögonbryn. Sätter upp ögonbryn med mycket concealer. Jag älskar verkligen ögonmakeupen som vi gjort här, så det ska vi göra. Jag är först med den här bruna färgen. Glitter på locket. Of course, hennes eyeliner. Mycket ögonskugga under ögonen. Läppar la hon en brun läpppenna. Gick in med ett läppstift från Charlotte Tilbury. Där ja. Glömde nästan det här steget, men hon älskar sin näskontor. Så här ser sminkningen ut. Vad tycker vi?